försvann den där mannen som borde vara på mig. Det är att han... Ja, den turné som vi var ute på. Ja, ja. Jag kom hem sen så var det tyst och så var det lugnt. Och fick jag reda på av en granne senare en äldre dam. Ja, nu har du fått lugnt här uppe. Säger hon. Ja, vad är det som har hänt? Ja, han hade fått besök av en person som skulle sälja en bergsprängare till honom. Och då hade han ihjäl honom. Stack en kniv där. Och sen så var det tyst uppe i över ett år. Sen så kom den knackade där kort. Men det var i alla fall mycket lugnare än vad han var. Och i en annan väg där spelade de... Det är Lise, ganska ofta. Så det var ett jävla skithus. Men därför så skrev han som heter Barfota. Det var en man kunde gå. Thank you.